Många konsumenter är skeptiska till tillsatser i maten. I den ekologiska sylten så tillåts inte konserveringsmedel, men då måste syltburken förvaras i kylskåp när den har öppnats och har kort hållbarhet, ofta inte mer än 2-3 veckor förrän den möglar. Vad föredrar du? Sylt med konserveringsmedel som håller länge och kan stå i skafferi, eller sylt utan konserveringsmedel med kortare hållbarhet och som måste förvaras i kylskåpet? Tyvärr måste bli med om det är så kort hållbarhetstid. Jag är för att jag äter inte sylt så ofta, och då vill jag gärna att den ska hålla ett tag. Utan. Men jag föredrar med. Varför utan? Det kanske är farligt med tillsatt sig. Nej, men det tror jag inte, och det är skönare att ha sylt som man kan ha länge. Jag föredrar utan tillsatser, eftersom jag ändå förvarar sylten i kylskåpet oavsett om jag har den öppnad eller inte.